What would you recommend? I heard rumors about the Tatar. De kommer att hämta mig. Om jag säger mat i Tjeckien, ja, då tänker säkert många av er knödel, sauerkraut, grisknä, och det kanske inte är så dumt, men under de sista 10 åren så har det hänt en hel del, framförallt i Prag. Om man vill äta på en restaurang som har en stjärna i Guide Michelin så finns det chans till det här i Prag, närmare bestämt på La Degustation. How would you describe your food? Very simple and very local, very seasonal, very tasty. Yeah. You have a set menu that change from day to day? Almost, yeah. So like 50% will be new tomorrow. Mm. So how many dishes? We have a 25 together. I will take you through the Czech Republic all around, so you will taste everything. You don't have to travel around. Yeah. We just have to sit here and eat it. Det är ju ett restips om man inte gillar att resa runt. Yeah, 3 hours and you experience the whole Czech Republic. Yeah, that's right. And it's tasty. I hope so. Yeah, it was. We try, we try. Precis som oss svenskar så älskar tjeckerna att fika ibland. Och det kan man göra här på Mysha. Och här kan man faktiskt fika rejält. Alltså, det här är ju då en rejäl fika som ni ser på tjeckiskt vis. Det här är vjenecek, mums filibabba. Kremerolle, också mums filibabba. Och så har vi 2 smörgåsar. Som man i och för sig då på tjeckiska säger slebicek. Med skinka, med äggröra. Och så efterrättsfika, smerslena, ja, glass. Och så dubbel espresso till det. Ni förstår ju. Jag kör baklänges. De kommer att hämta mig. Kantina är en, som ni ser, köttrestaurang. Och vid den här disken så kan du beställa det du vill ha tillagat. I heard rumors about the Tatar. Om du bestämmer dig för någonting ute vid disken där ute, skickas den in hit. Och tillagas efter konstens alla regler. Och sen får man avnjuta det tillsammans med alla andra i matsalen. Ah! Lovely. Thank you very much. Här på kantina så kan man inte göra någon bordsbeställning, utan det är bara att traska in, se om det finns någon plats. Och där det finns plats så ställer man sig, eller så slår man sig ner. Här i stadsdelen Carlé så har de senaste åren öppnat flertalet restauranger, bistron och kaféer. Som bland annat Eska, som inte bara är en restaurang utan även är ett bageri. Alla maträtter här på Eska är inspirerade från gamla tjeckiska kokböcker. Ja, utbudet av smakupplevelser i Prag idag är stort. Och något som är lite extra positivt, oavsett om det är en fika eller Guide Michelin-krog,
det är att prisbilden är hälften av vad vi är vana att betala hemma i Sverige.